också. Att vi kör in mycket stark hund som passar väl i många olika sammanhang. Ja, jag kommer. Jag är törstig. Ja, vad är törstig, Sacco. Ja, vad gott. Vad gott. Vänta, Sacco. Ja, en liten pöl i skogen. Passar alldeles utmärkt för en skogsmulle. Jättebra, Sacco. Då går vi. Så säger vi.